Nej, den är inte kul. Aj, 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 aj. Jag kommer en jockey på er. Jag kommer nog bli down. Ja, jag tror jag hinner få upp. Nej, jag hann inte få upp en. Åh, nära, dåligt för mig. Ja, charger. Nu är han död på. Fan också, jag är boomad. Ja, down. Jag tror att de inte har någon uppe längre, va? Ja, what the fuck. Jag tar mycket damage nu där snart. Mm. Oh. Jag tror inte vi hinner rädda dig. Men vi försöker. Ah. Åh! Oh! Tre HP! Alltså, du är det sjukaste jag sparade. Oh, jag måste gå och hämta, jag måste gå hämta ammo. Finns det ingenting här inne man kan äta? Fan, äter det. Jag går på övervåningen. Är det last stand eller? Hänger med dig. Hunter. Ja, jag är tagen. Smoker. Oh, shit, oj, jag tog den. Nice. Död till mig, Jesus. Här finns ju den lilla ladan. Vi kommer till dig nu. Det är någon bakom dig, typ en charger eller boomer. Nej, det var inte alls så, man var lite ut. Ni som har ljud, håll ögonen upp. Jag hittar piller, jag hittar piller. Nice. Men jag kommer inte in i ladan. Det finns en annan dörr här. Ja, nu är det nog över, men det är... Molotov. Har vi någon? Nej. Nej. Boomer. Boomer är död, men... Boomer är död. Och boomad. Och nej, den är bakom gåsen! Tank! Tank! Jag vet, jag är fast. Fan. Dunk. Och först... Nej, synd. Den största skammen. Det är så. Inget skriver du det, jag vet inte hur man skriver ens. Alla skriver du det. Teamplay! På i så skriver jag. Extremt lärde. Ja, så där ser de hur samspelta vi är. Ja. Ja, vi får försöka köra samtidigt. Okej, är ni beredda? Ja. Yes. Nu kör vi. Tre. Det är mycket träffar. Jag var jättetajmad. Jag fick ändå jobb på våfflarna var i skottet. Ja, men det där var ganska bra. För det där stället. Jag träffade dem, jag hoppar igen nu snart. Jävligt bra charge. Ja, de var jättesnygg. Smoke, jag vill komma bakom dem någonstans. Mm. Var ska de? De ska bara hålla ut här nu. Ja. Jag kör du, jag är redo med nio. Jag är redo. Men jag kan köra nu. Ja, då kör vi då. 1, 2, 3. Jag fick vakan. Snygg timing, alltså damn. Det var tre samtidigt. Jag ligger bara långt bort. Bra spit. Fan bazoo i MLP. Oh. MLP. Dog jag. My little bazoo. Nu fick jag... I spit on your grave. My little bazoo. Mycket damage på hand, tror jag. Det där tror jag blev bra faktiskt. Mm. Churchen bara kom jag... Det var timingen på alla var skitbra, för det var tre stycken samtidigt. För det var på den säkra sidan. Robban med sina högklickspam, alltså. Tycker vi inte om. En bra på knuffas. En puffel gubbe. Knuffman. Jag är död han. Nice. Oj. Ja, det här är rough, alltså. Spraya på Jonathan. Han är jätteledsen. Det är så är det ibland. Vad är motsatsen till magklapp? Magnyp. Han five. Han sitter och nyper sitt tårna. När jag såg mig i spegeln efter förra matchen så såg jag dock att jag hade suttit och så här krafsat mig på nyckelben, så jag var alldeles röd. Stress. Stressad. Shdibbididabdidu. Vi synkar ihop oss. Jo. Jag boomer sen, jag kör. Kan vi få ner den här så är, då är matchen bara slut. Får vi ner någon kan jag smoka en bakom. Off. Delikat.
Jag har en bakersta smokad. Får du ner den? Kom igen! Oj! Oh, yeah! Ja, nu vann vi. Fuck. Och de hoppar ner och glömmer Jonas, de glömmer han! Jag ska inte bli en man. Jonathan! Dessutom så är det ganska snart öppnas, det är inte så långt här eventet. När kör du? Ja, det är öppet nu, Kommer igenom? Ja, jag missade din charge. Gör vi? Jag kan inte, jag har ingen bra ställe att spåna med den här. Ja, man kan spela craft bakom soptunnan. Okej. Okay. Jag får in han i elden också, han gick ner. Snyggt. Bra, gå fram och sitta noga med körningen. Kör på nära håll. Nu. Bra. Snyggt. Nej, du. Men han blev... De är låga som fan. De kommer bara ruscha nu allihopa. De är inte så mycket hård. Vad är det man måste göra för att få körningen att åka igenom en person och ta med honom? Jag fattar inte det. Ibland så bara stannar de på träffan. Ibland så bara kör honom. Kommer det här? Kör allting bara så fort ni kan. Fan, jag kan inte spåna. Bra skott. Väldigt bra skott. Är den nere i spottet? Kom igen! Det är bara kört. En mycket spottet. Nice. Oh, vi vann med en poäng. Ja, bra där. Ja, det där var fint. Ja, amen. Här då. Jag dör den. Det är så att den inte åkte ut. Nej, men en åkte ut. Jag chargade så att du flög. Aha! Han dog helt. Om inte de kommer längre. Jag chargade, men fan. Om du kör den så kör eller så smakar jag. Ja, jag ska bara kunna spåna. Jag vill... Ja, det är svårt här. Jag kan droppa på de här från ett. Ja! Ja, det är GG, Vilket är det? Åh, flam! Snyggt! Stress. Stressad.